Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till en ny matlagningsvideo. Och idag så ska vi testa sjuka TikTok-recept. Och vi ska äta världens dyraste kött. Och för att äta världens finaste kött, då kan du inte gå till din lokala mataffär, utan du måste gå till en sån köttspecialist-expert. Och här bakom mig ligger AG's kötthandel. AG är en av Sveriges bästa köttrestauranger. Eller det sägs vad, jag har aldrig ätit det. Men det ska vara en av Sveriges bästa köttrestauranger. Och i närheten av deras restaurang så har de också liksom en kiosk där man kan handla fint kött. Så vi ska gå in här och köpa världens dyraste kött. Nu står jag här med Björn som jobbar här på AG's kötthandel. Och här, vi vill komma in här och bara, okej, med Björn, vi vill ha det dyraste köttet du har. Berätta, vad är det vi har att jobba med? Nej, men det dyraste köttet vi har är ju japansk fullblods Wagyu A5, det är ju högsta kvaliteten. Det är ju kusser som bara äter kolhydrater, står still mycket, blir väldigt, väldigt, väldigt feta. Alltså det här är alltså kossor, är det i Japan de här kossorna? Ja. Så det är kossor i Japan som blir behandlade väldigt lyxigt. Ja, de har det bättre än vi. Och det är det som gör att köttet sen ska bli väldigt bra. Ja, sen är det en speciell ras som heter Japanese Black. Det här kostar 4000 kronor. Mm. Hur dyrt kan kött bli? Ja, men det är nästan smärtgränsen. Det finns ju ett distrikt i det området som heter KB. De tar någon tusen lapp till. Någon tusen lapp till. Ja, fast okay. Det är egentligen samma sak. Det är ja. Vi skulle kunna ta, om tydligen måste göra quick math. 4000 är ett kilo. Då är 200 gram 800. Näck, nej. Ta 200 gram sån här. Ja. Då har vi köpt våra dyra kött tillbaka till kontoret. Ha! Då är vi tillbaka. Och vi ska börja med att ta den här nästan 1000 kronor dyra köttbiten. Lägga den här på sidan. För det första receptet vi ska laga, det är det här. Okej, så det första vi ska laga är alltså en slags ett äpple inlindad i en pannkaka. Och jag bad mina kära anställda, Kevin och Hampus, att gå och köpa liksom diverse råvaror för att göra pannkakor. Och de här araberna, de kom tillbaka med kejsarvåffla. Så vi kommer försöka göra den här grejen, men med kejsarvåffla istället. Så först vi behöver äpplen. Sen vi måste tvätta äpplen, det är viktigt. Ach. Och sen vi måste ta bort klistermärken. De här är väl lite, jag brukar alltid lägga dem på min panna och sånt. Så vi bara... skär. Äpplen är så jävla gott. Det är helt sjukt. Så vi har liksom våra äppelklyftor. Nu behöver vi göra våran smet. I med smeten. Hur mycket ska man ta med alltihop? Nej. Tillsätt vatten. Okej. Och nu ska jag äntligen få använda min den här maskinen från Smeg. Okej, jag tror det behövs lite mer vatten. Jag måste smälta smör. Fan, nu är det stress. Okej, nu är det jämn smet. Fan, det går bra det här. En sockerbagare, han bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Jag borde bli operasångare istället. Vill du veta hur jag vet att det är fet? Det är för jag älskar doften av smör. När vi sätter på vår maskin. Smör, smör, smör. Brukar man provsmaka sån här smet? Och så smakar det gott. Då tar vi vår stekpanna. Okej, som jag förstod det nu enligt den här TikToken. Om vi gör så här. Vi häller lite smet i den här. Sen tar vi äpplet. Doppa. Wow, det ser ut exakt som på TikTok. Dränker den. Är det där? Så tar vi vår smetdränkta äppelbit. Jag är jättenyfiken på vad det ska bli av det. Okej, det är dags att flippa vår pannkaka. Är du med? Nej. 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 Ja då. Vad tror du, Kevin? Blir det nice eller bajs det här? Jävla hater. They hate us cause they anus. They hate us cause we anus? Den första pannkakan är alltid test. Det är sen gammalt. Det vet ju alla. Nu kommer the real deal här. Och vi steker en pann... Den här ser bra ut. Jag tror på den här, motherfucken. Mm, wow. Luktar så gott. Okej, jag ska plita det här lite finare. Alltså, jag ska vara ärlig. Det här ser ändå helt otroligt ut. Sen vi tar lite blåbär. Spread it like peanut butter jelly. Alltså, jag är positivt överraskad av mig själv. Jag tror att det här kan vara jävligt gott. Okej, då har vi sista toppingen. Hallon.
Mina damer och herrar, jag ger er äpplepannkaka. Grabbar, välkomna in i bild. Okej, då blir det dags att provsmaka. Hampus, varsågod. Najee, varsågod. Kevin, varsågod. Tackar. Och Anis, varsågod. Okej. Skål. Jalla. På min mamma där var gott. Vet du vad jag har behövt? Socker och kanel. Ja. Och lite salt. Men det är bra, man tog två tuggor innan man börjar prata. Ja. Det är gott. Ja, det är gott. Och nu ska vi göra quesadilla. Ja. Jalla. Säg. Säg. Så ska vi alltså först göra det här vitlökssmöret. Så jag har slicat min vitlök, eller krossat min vitlök. Ner. Lite persilja. Ner. Och det här ska man liksom bara mosa och blanda. Vet du vad jag ska göra? Jag ska värma den i mikron i typ 10 sekunder. En sockerbar! Shut up, bitch! Fan, det där var typ lite för länge. Skitsamma. Det här går, det här går. Så. Rör om. Och sen ska man då bara bry ut. Sen ost, Tex-Mex. Visst att jag ska till Rio de Janeiro? Jag bara säger det. Okej, okay. På med smör. Nej, vad säger jag? Ost? Kevin tyckte det var kul. Ost. Ta vara på det här smöret som är kvar också. Bara så, Vi ska sätta på vår stekpanna på hög värme. Men, jag har en idé. Vi ska lägga på salami också. Smakar så att den är okej. Okay. Mycket bra. Med smör i stekpannan. Jag känner på mig att det här kommer vara bomb. Det doftar, alltså det här är, om en NPC-streamer hade varit här, då hade de sagt med hela sitt äschle, det luktar så gott, det luktar så gott. Tror du det här kommer vara bra eller dåligt, Kevin? Ah, nu vet jag, börjar vinna över honom. En måltid i taget, använda Jevdet. Vet ni, jag lagar mat. Mitt största problem är att jag går nallar på såna här små grejer. Så när jag har lagat klart, jag är inte hungrig längre. Den blev lite bränd, men det ska vara så. Vissa gillar så, jag gillar så faktiskt, det är sant. Mina damer och herrar. Tiden är kommit. Hampus, vill du smaka? Najee! Jag ger er en pepperoni, quesadilla, garlic, quesadilla med vitlökssmör och allt det som vår PT säger att vi inte ska äta. Ja. Smaklig spis. Smaklig spis. Det här var bra. Det här kan vara det godaste jag har lagat i det här köket. Ja. Fan till grabbar, under den då. Tysta. Ja, det här var bra. Fan, det är två av två som har varit jävligt gott. Och nu har vi kommit till start of the show. Och vi har med damer här. Nu ska vi äta världens dyraste kött. Fitta vad gott det var. Nu skiter jag i mitt kostschema. Alla kan dra till det där. Och nu, mina damer och herrar, har vi kommit till star of the show. Innan är någonting. Så här. Många av er vet att jag kämpar med att gå ner i vikt. Jag har gått upp och ner. Jag är samma Anna Bok. Men jag har hittat ett kostschema nu som jag har kört i ett litet tag. Och jag ser otroligt resultat på vågen, på mig själv. Jag mår bra och det är att jag bara äter kött och lite grönsaker. Det är en slags carnivore diet. Så att jag har liksom nördat in mig i vad som är kött och inte kött och varför det är bra och dåligt. Och det är en sak jag kan säga till er från botten av mitt rövhål, att den här dieten, alltså mitt äschle är som en kulspruta eller som ett vattenfall. Det är som att det är någon som har gått in och misshandlat allting som berör att bajsa i min själ just nu. Så att det är en kamp att gå. Alltså i morse jag skulle bajsa, eller jag vaknade och jag fes. Och jag ska vara ärlig, det var inte en fis. Och det var för att jag är nere en skita från helvetet. Och det är för att jag bara äter kött. Inte sån här kött, jag äter vanlig kött, en ryggbiff, myggbiff. Men nu, så har vi en riktig jävla motherfucker här. Det här, mina damer och herrar, det är världens finaste kött. Som han Björn sa i butiken. Det här är, de har liksom bara ätit, vad sa han? Kossorna har bara ätit kolhydrater, sa han så. Skitsamma, han sa någonting. Men han sa i alla fall, de här kossorna, om jag var en ko, då jag, om jag hade slaktat mig, jag hade varit wagyu. För jag äter mycket bra råvaror, det jag försöker säga. Det är väldigt lyckligt omhändertagna kossor, eller vad det nu är för djur, antar det är kossor. Som de sen har gjort, gärna halal slaktat. Och jag vill att ni ska förstå skillnaden på kött och kött. Det finns olika sorters kött, okej? Okay? De billigaste sorterna kött, som jag har förstått det, de har sprutat i dem antibiotika och sånt så kossorna inte ska få klamydia, det är katastrof. Massproduktion. Det här är andra sidan. Det här är Rolls Royce av kött. Okej? Okay? Ingen besprutning, ingenting dåligt. Det här är bra för din själ. Det här är inte nyttigt för det smakar bara smör. Men det är bra.
Det är bra råvaror. Jag ska dela upp den här. Fair and square. Alltså när jag rör den här, mina fingrar blir olja. Det är som smör bara. Och är det någonting jag har lärt mig av att tjäna mycket pengar, då är det att desto dyrare det blir, desto mer smör smakar det. Det är hela grejen. Man behöver bara krydda med lite salt. Du behöver inte krydda med något annat. Man behöver inte ens använda olja när man steker det. Inget smör, ingenting. Bara rätt på. För att det är så jävla mycket fett. Men jag ska dela upp den här i fyra bitar. Och de här ska vi nu köra ner. Stekpanna, hög värme. Vad tror du Kevin? Kommer det här vara gott? Men min diet, jag svär på allt. Jag köper ryggbiff och sparris och tomat. Det är det jag äter varje dag. Ryggbiff, några minuter var på stekpanna sen det är klart. Ingen smör, ingen sås, ingenting. Det smakar bara fett och kött. Och det är fett bra för mig och jag har gått ner ganska mycket i vikt på det här. Och vi ska fortsätta och bli strong. Okej, nu kör vi. Och här snackar vi liksom, de här ska stekas på typ 30 sekunder på varje sida, inte mer. Ni kommer se direkt att det kommer formas fett här under. För att det är så mycket fett i den här jävla malafacken. Det här är bra. Känner doften. Jag önskar ni kunde vara här och känna lukten av det jag känner. Det är helt otroligt. En köttebag. Snälla du, kan inte du hålla käften nu? Och så vänder du. Nu är vi alldeles strax klara. Grabbar, det är dags igen. Det här, mina damer och herrar, Wagyu A5, direkt från Agens kötthandeln. Vi snackar 4000 kronor kilot. Vi snackar, den här största biten är till mig. Vi snackar, det här heter Kevin, för Kevin är en maskin. Här Kevin, varsågod. Han har filmat. Sen du kommer Hampus, för Hampus han är fast anställd. Tack. Och sen du har dagens gäst, han får minsta biten. Perfekt. Är ni redo? Yes. Det här är en smak av guld. Det här är kossor som har levt bättre än vad alla vi någonsin kommer kan drömma om att leva. De har bott på Grand Hotel. De har fått fotmassage. Och de har fått diverse sexuella tjänster också om de vill. Varsågod och smaka. Kossorna har bott på Farm Jumeirah. Ja. Det smälter. Det är helt sjukt. Vad känner du, Kevin? Jag känner känslor. Känner du att tiden stannar i din mun? Mm. Åh! Det här är så gott. Jag skulle vilja bre det här på en macka. Mm. Och det är där någonstans vi kommer avrunda den här matlagningsvideon. Och för första gången i historien så gjorde jag tre grejer. Och alla tre var faktiskt jättegoda. Så kära till mig. Länken kommer finnas till allt jag käkat i beskrivningen. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Kommentera vad ni vill att vi ska laga framöver. Kevin kämpar med olja fingrar och han håller i kameran. Tack för all kärlek, tack för all support och vi ses när vi ses. Mother Baba, hej, hej, hej. Hejdå!